Okej, hej. Mattias heter jag. Jag ska visa er Röntgenruschens bana som går av stapeln den 19 september klockan 7 på morgonen. Och till min hjälp har jag den gode Johan här som filmar banan. Så då kör vi. Fyra tio. Första kilometern.
3.58. Andra kilometer. Tredje kilometer.
Det är ja. Fyra där. 3.55. Rullar på fint. Precis 5 på 20 på klockan. Kör du? Ja, jag rullar på. Vänta, ja. Helt slut. Bra. Snabbare än tänkt. Johan sa att vi skulle ta det lugnt. Okej, här är målet. Efter mål. Där borta sitter lite folk. Det är Röntgens uteplats. Då är man välkommen på fika, medalj och lite sånt. Samlingen är på samma ställe som starten, så kom ihåg det. Sen går man gemensamt till start 300 meter. Bra, ni är välkomna den 19, 7.00 på starten. Bra Johan. Bra.